Den där lilla triangeln där i mitten, en blå triangel med en punkt i, det är en triangelpunkt. Och den är utmärkt i naturen oftast just med en triangel och med kanske ett järn nedslaget i berggrunden eller någonting sånt. Och det är platser där man förr i tiden brukade mäta upp kartor. Det här är en karta. Just det här råkar vara över England. Och jag har markerat ett antal triangelpunkter på den här kartan. Highlightat dem lite grann så här. Här är det rätt kulligt. Där finns det flera stycken. Sen så går det över hit. Det är en stor dalgång här med en flod som går emellan. Eller tvärs över här, så att just i det här området här mitt om öster nog inte så många triangelpunkter man kunde se tvärs över dalen. De här triangelpunkterna användes alltså, och det man gjorde det var att man tog två triangelpunkter, till exempel den här som vi just, eller den här kan vi ta, som är här nere. Vi får se om skärpan fixar till sig om en stund. Den är lite knepig. Den där heter i alla fall Highwoods. Och här borta så har vi High Barn. Och då mäter man avståndet mellan de här två baspunkterna väldigt noga. Det kan man göra nu på kartan naturligtvis med Pythagoras sats och koordinater. Men förr i tiden så var man ju tvungen att faktiskt mäta upp avstånd i verkligheten någon gång. Sen så vill man ta reda på avståndet till någon annan punkt. Till exempel den här punkten. Whittle. Och då mäter man vinklarna. Så vi mäter vinkeln härifrån bort mot från Highwood till Highbarn och från Highwood till Whittle. Så den här vinkeln här emellan mäter vi. Sen så springer vi bort hit till Highwood, eller till Highbarn menar jag. Och så mäter vi vinkeln bort dit till mellan Whittle och Highwood där borta. Då har vi fått två basvinklar i vår triangel. Och vi har också fått då från den här vinklarna, mellan vinklarna så har vi också mätt en sträcka. Och då har vi alltså en sträcka mellan två vinklar i en triangel. Och med hjälp av det så kan vi använda sinussatsen för att bestämma de andra sidorna i triangeln. Och sen så har vi flera sidor i triangeln. Och då kan vi använda nästa sida som bas för att mäta upp avståndet mot en annan triangelpunkt här borta kanske. Och det betyder att genom att bara mäta vinklar hela tiden och en enda första sträcka